snyggt. Kentron Smith kan skjuta. Son igen nu då. Gå mot korgen på nytt. Försöker via plankan. Sen är superpassning igen. Men det går inte fram faktiskt. Jonte Arvidsson läste den där passningen. Skickligt. Oh, det där var perfekt. Boll i sida här. Från baseline då med Hansson till Smith. Så kan man också göra poäng. Ja, nu är bara en sekund kvar och får lyckas Smith göra poäng. Bra jobbat Persson defensivt där. Och så tappar han bollen. Och då får de chansen i alla fall. Och då kommer dunken. Då kommer dunken från Kentron Smith.